Utmärkelsen är ju en speciell utmärkelse som kanske inte många känner till vad det handlar om egentligen. Det är inte den vackraste, perfekta staden som vinner, utan det är den stad som jobbar hårt, som har tydliga mål och ambitioner och som jobbar tillsammans. Ja, men det är en utmärkelse som vars främsta syfte är egentligen att belysa vårt arbete, hur vi jobbar tillsammans, inte bara på kommunen utan tillsammans med näringslivet, organisationer och så vidare. Vi har utvecklat några stadskärna på olika sätt. Nytt hotell har tillförts, Ad Astra by Elite, Science Park har utvecklats. Nya uteserveringar har tillkommit. Vi har gjort fantastiska evenemang som har lockat tusentals besökare genom åren. Så allt detta tillsammans har fört oss framåt och gjort att vi har blivit värdiga vinnare. Juryn lyfte bland annat hur vi välkomnar ungdomar in i stadskärnan nu med Mötesplats Södertälje som SBBK och många samverkanspartner gör. Så det är ett fantastiskt projekt. Hur vi arbetar med varumärket Södertälje. Att vi ser till att det händer bra saker, men vi berättar också om det. För Södertälje har ibland en negativ mediebild. Och vi måste kontra det och vi måste berätta om allt det positiva som händer. Så att, och det är jätteviktigt för stan, och det vill juryn uppmärksamma också, att vi gör ett bra jobb där. Det är ett gediget arbete och det är väldigt långa processer som ligger bakom den här vinsten i den här utmärkelsen. Vi har arbetat väldigt mycket med de fysiska installationerna, både de tillfälliga och de permanenta. Vi har jobbat jättemycket med våra strukturer, vår samverkan mellan fastighetsägare, näringsidkare, handlare, butiker och vi i kommunen. Och vi har levererat väldigt stora framsteg och resultat i utvecklingen av vår stadskärna på många olika områden. Och allt det här sammantaget gör att vi förtjänar liksom den här utmärkelsen.